Hörrni, hej och välkomna till Gamleby folkhögskola och Gamleby fotoskola. Jag heter Simon Langenberg. Jag är en av fyra olika lärare här på fotoskolan. Idag så kommer vi att få träffa en fotograf som vi gillar mycket här som heter Theo Elias. Han känner ni säkert till, många av er. Vi jobbar på skolan visuellt. Vi jobbar utifrån fotografi, bild mycket. Vi har två olika kurser, en som heter gestaltande fotografi där vi arbetar här nere på plats i Gamleby. Och sen har vi en annan kurs då vi gör samma sak ungefär då, men vi gör det online för den som inte har möjlighet att flytta hit eller inte har intresse av det utan hellre vill kunna vara lite i olika delar av Sverige eller världen helt enkelt. Och en fotograf som vi tycker arbetar på ett sätt som är föredömligt och inspirerande är Theo Elias. Så att han vill vi gärna dela med oss av för att visa lite grann hur det kan vara och hur man kan arbeta. Och därför så ska jag sluta prata så himla mycket och låta han komma hit istället och berätta lite grann om sin verksamhet, sina böcker och sina bilder helt enkelt. Och ni får jättegärna stanna kvar och lyssna på när han svarar på era eventuella frågor efteråt. Så att har ni frågor, kommentera bara. Ställ dem här direkt i chatten. Så försöker jag hålla ordning på dem och sen så ställer vi dem efteråt då i slutet efter den här föreläsningen som kommer vara ungefär 25 minuter, 30 minuter lång. Så efter det så blir det svar på frågorna och om det är någon som har frågor kring just fotoskola och hur man söker specifikt hit och ansökningsprover och sådana där saker så får ni också ställa sådana frågor förstås. Så tar vi dem också efteråt och Theo kan svara och jag kan också svara då ifall det är någonting som jag kan bättre där när det kommer till skolfrågorna. Annars så är det Theo som ska prata idag. Så jag lämnar över så kommer han här. Hallå allihopa. Det här blir spännande för det här är första gången jag gör en föreläsning på Instagram live. Så tyvärr kunde jag inte ha något bildspel till så jag kommer liksom analogt visa mina böcker så här. Så ni får ta det för vad det är. Men jag heter i alla fall Theo Elias och jag är fotograf och konstnär. Jag jobbar mycket med böcker och olika publikationer men också med olika utställningar baserade på fotografi. Och jag ska berätta lite kort om min bakgrund och mitt sätt att arbeta. Och så lite om hur min arbetsprocess går till kan man säga. Men jag arbetar framförallt med långa projekt som sträcker sig över flera år. Men även däremellan så brukar jag jobba med lite kortare projekt. Jag ska visa några olika arbeten jag har gjort. Så jag ska börja med min första bok, Smoke. Så ser den ut. Och den har sin bakgrund i att ungefär 10 år sedan så var jag i en ganska vilsen period kan man säga. Jag hade sökt 2 gånger till en utbildning men inte kommit med eller kommit in. Jag hade ganska pissigt jobb där jag vantrivdes ganska mycket. Och jag ville liksom fotografera men jag visste liksom inte riktigt hur. Men så jag bestämde mig för att åka någonstans ensam och fotografera. För jag tänkte liksom att om jag inte kommer in på någon utbildning så får jag liksom lära mig själv helt enkelt. Men då är också så här frågan, hur börjar man ett större arbete? Hur lär man sig liksom fota? Hur lär man sig jobba? Hur lär man sig göra en bok? Och jag hade varit tidigare hade jag varit liksom på en utställning med en svensk fotograf som heter Gio Engström som hade sagt, han sa en massa saker på den föreläsningen men just en sak han sa som stannade med mig var att om man gör någonting så blir det någonting.
Och jag tänkte att det kanske inte behöver vara så himla mycket svårare så. Att man gör något så blir det i alla fall någonting. Men vart skulle jag då åka? Jag hade nog inte så här jättestor längtan över att åka ut i Europas storstäder. Jag ville inte åka till typ Paris eller någonting. Jag ville liksom åka någonstans och vara lite mer isolerat. Typ lite som... ja, men typ någon så här romantisk idé om att typ åka till världens ände liksom. Så en natt så bestämde jag mig för att resa till Island och boka en flygbiljett dit. Och det blev så småningom boken som skulle heta Smok. Jag ska försöka visa lite här. Och liksom ett sätt som var ganska läskigt liksom när jag åkte dit, att liksom jag satt där på planet, jag hade liksom ingen aning om hur jag skulle göra eller vad jag skulle fotografera när jag kom dit. Men jag hade liksom bokat en flygbiljett och ett hostel där jag skulle bo i 4 veckor själv. Så det var liksom bara försöka köra, tänkte jag. Och så hade jag med mig en kamera och 100 rullar film, vilket kändes som en så här romantiskt nummer på något sätt. Och jag tänkte liksom att jag ska åka dit och så här, umgås med folk genom kameran och liksom så här, bara vara en sån här fotografisk flanör som går runt och bara fotograferar fantastiska bilder. Men det var mycket svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Och det var liksom många kvällar jag satt där själv och bara funderade på vad fan jag hade gett mig in i liksom. Men jag tänkte på det J.H. hade sagt, att gör man någonting så blir det någonting. Och gör man ingenting så blir det ingenting. Så att vara där i 4 veckor, då tänker jag i alla fall att det blir någonting. Det blir i alla fall några bilder, även om jag tycker det är läskigt att vara där liksom. Men sen efter ett tag så kändes det lite som att det lossnade liksom. Och varje år, under kommande år, så åkte jag tillbaka till Island, till Reykjavik, och fotograferade. Och det var väl liksom så här, på något sätt att jag lärde mig och kanske lita på min magkänsla på ett sätt. Och det var väl också det att efter ett tag så började jag ändå träffa olika människor och lära känna olika liksom, personer som jag aldrig liksom, hade trott att jag någonsin skulle träffa innan. Liksom. Men jag fortsatte liksom åka tillbaka till Island i 6 år. Varje sommar så hade jag liksom sparat ihop alla mina pengar jag hade på det här skitiga kaféjobbet jag hade. Och la alla mina extra pengar på att åka dit. Men samtidigt som jag gjorde det så visste jag liksom inte riktigt vad jag höll på med eller vad det skulle bli av det här projektet. Men jag kände liksom att det fanns någon form av magkänsla där, och det liksom att det fanns någonting jag ändå kände var värt att jobba med. Men jag kunde inte riktigt definiera det i ord, och jag visste liksom inte riktigt vad det var jag gjorde liksom. Men det var någon form av magkänsla liksom. Men sen gick det några år, efter 6 år ungefär, så kändes det liksom som att den här magkänslan jag hade kändes liksom färdig på något sätt. Och liksom på något sätt, alltså även om jag inte visste vad jag gjorde, så liksom så här, under hela den här perioden så hade jag ju liksom på någonstans haft den här magkänslan. Men, och sen var det liksom som att någonting ändrades i mig. Att jag kände att men nu är jag färdig med det här. Liksom. Det handlade jättemycket om att göra med att jag började med det här när jag var 25, tror jag det var. Och sen när jag var runt 30 så kände jag att nu är inte det här relevant längre. Liksom, den här perioden i mitt liv. Så då bestämde jag mig för att börja arbeta med det här materialet. Men hur gör man liksom för att sätta ihop ett material från 300 rullar film som man har fotat över 6 år. Alltså det är ganska mycket bilder. Och jag hade liksom aldrig gjort en bok förut. Jag hade liksom ingen aning om hur man
sekvenserade eller liksom hur man skulle tänka liksom, på olika sätt. Men jag kände liksom på något sätt att när jag hade plöjt ner så här himla mycket pengar och tid i det här projektet så kände jag bara att jag var tvungen att löpa linan ut. Och under den perioden som jag höll på med att arbeta med det här materialet så jobbade jag också som assistent till Anders Petersen som är en svensk fotograf. Och även om det är liksom ganska stor åldersskillnad mellan oss så var det som att våra samtal kring fotografi hjälpte mig väldigt mycket i liksom processen med den här boken. Och en sak som han sa som jag kommer ihåg var att verkligheten är ointressant. Det är liksom det som händer inom dig som har betydelse. Och den insikten slog mig liksom som en slägga. Liksom. Att det handlar inte om det yttre utan det handlar om det inre. Även om vi använder det yttre för att förklara det inre. Men så var det också fler problem. Hur gör man en bok? Även om jag har valt ut bilder och liksom... Hur ska man bekosta en bok? Det kostar 150 000 kronor att trycka, och trycka en bok. Liksom. Och visst, jag hade liksom, jag hade sparat ihop pengar för att göra de här resorna och fotograferat. Men jag kunde liksom inte spara ihop till en bok som kostade 150 000 att trycka. Liksom. Jag hade inte de pengarna överhuvudtaget. Och jag sökte en massa olika stipendium, men stipendium är väldigt svårt att få när man inte har gjort någonting. Så det gick inte så bra. Men sen just under den här perioden, det här var typ 2017-2018, så var det ganska mycket dummy awards kallas det, som cirkulerade online. Och då kunde man som fotograf skicka in en dummy, alltså en skiss av sin bok man ville göra. Och om man vann sin Dummy Award så kunde man vinna produktionen av boken betalt. Vilket var ett pris på typ 150 000. Så jag gjorde en dummy och satte ihop och jag visste inte hur man gjorde en bok. Så jag gick liksom till mina böcker i mitt eget fotoboksbibliotek som jag hade och räknade så här, ungefär hur många bilder är i en fotobok. Jag har absolut ingen aning. Och så hade jag liksom det ramverket ungefär på hur jag skulle göra. Så jag gjorde den här dummyn och så skickade jag ut den till en massa olika tävlingar och en massa olika festivaler. Och den blev nominerad på ganska många, men man får ingenting för en nominering utan man får en rad på sitt CV. Liksom. Jag ville ju ut boken och det började liksom kännas ganska bråttom för det var många, många år sedan jag hade liksom börjat fotografera för det här. Men till slut så ringde de från Madrid och sa att jag hade vunnit en Dummy Award med La Fabrica, ett spanskt förlag som gjorde en dummy tillsammans med Photo London, fotofestivalen i London. Och liksom, så då fick jag äntligen trycka den här boken, vilket var jättejobbigt, men också jätteskönt. Men det var lite som att typ förlösa en bebis som hade liksom legat i magen i 8 år. Så det var väldigt smärtsamt på många sätt, men det var också väldigt skönt att få ut den äntligen. Och trots liksom all uppmärksamheten fick med liksom den här Dummy Awarden så var jag lite nojig att den bara skulle ligga och samla damm på något lager någonstans. Så att jag bestämde mig för att hålla lite bokreleaser själv. Och jag har liksom aldrig varit musiker. Men jag tänker... Men jag har liksom alltid velat vara musiker. Jag har alltid velat åka på turné. Så jag åkte på en bokturné med mig själv. Gjorde en turnéposter och allting. Och gjorde utställningar. Och det är liksom någonting jag kan rekommendera. Liksom, att om ni har gjort någonting, försök få ut den själva. Alltså, se om ni hittar någon källare någonstans och gör en utställning. Liksom. För vänta inte på att någonting ska komma till dig, utan det är du som får aktivera det. Liksom. Men i och med att jag gjorde den här, de här utställningarna så
så blev det ganska uppmärksammat och jag fick träffa väldigt mycket människor som såg mitt arbete. Och det skapade också en massa nya kontakter. Så efter den här boken Smoke så har jag jobbat med en massa olika andra arbeten. Några har blivit böcker och några har bara blivit utställningar. Och några kommer bli böcker så småningom. Men liksom mellan mina långa sån här 8-årsprojekt så vill jag också jobba med lite så här kortare projekt. Dels för att jag vill utmana mig själv, men också för att det är lite svårt att hålla motivationen uppe om man liksom bara jobbar i jättelånga projekt där man aldrig ser resultatet. Så det är liksom ett sätt att inte känna sig helt nedslagen liksom. Så jag brukar tänka igen som en musiker, liksom vart tredje, vart fjärde, femte år släpper jag ett fullängdsalbum. Men däremellan släpper jag kanske en EP eller en singel. Och det finns liksom ingen värdering i det, utan det är bara olika saker, olika typer av projekt. Och jag kan säga att min nästa bok är lite av en EP kan man väl säga. Om man nu ska ha den musikerreferensen. Men en del av mitt konstnärskap är att delta i olika residens. Konstresidens både i Sverige och utomlands. Och det är liksom ett ganska speciellt sätt att förhålla sig till fotograferandet. För man blir liksom utslängd till en ny plats där man inte har någon koppling till den platsen överhuvudtaget. Men det är också ganska bra, för då har man också ganska så här fräscha ögon på den platsen. För det är inte ens vanliga vardag. Och ofta har man ju liksom en begränsad tid att jobba med. Och om man har en begränsad tid så är det liksom, då är det bara att jobba helt enkelt. Då finns inget annat att göra. Och i januari 2021 så är jag faktiskt inbjuden här till Gamleby. Nu är det ganska kul, nu är jag här 3 år senare. I januari också. Men det här var 2021, vilket ni alla vet var peak pandemin. Och tanken var väl att jag skulle liksom dokumentera den här bygden under pandemin. Var liksom de förhållningsreglerna eller vad man ska säga som jag hade fått. Men det var inte så himla lätt. För det första så var det liksom i januari. Där alla bilder man tar blir skit för att det inte finns något ljus. Och för det andra så var det en global pandemi som man inte fick vara nära någon. Och så var det ju också svinkallt just det. Det var typ 20 minus och mina kameror slutade funka utomhus. Så vad gör man liksom med det då? Jo, man får göra så gott man kan. Man får jobba med det man har. Men jag visste att det här skulle bli ett mindre projekt för att det här var, jag hade bara en månad på mig att jobba med det här. Och sen skulle jag visa det här i en utställning 2 månader senare i Västervik. Så jag bestämde mig ganska snabbt för att arbeta digitalt. Och jag köpte 2 nya kameror, en värmekamera och en åtelkamera heter det, som jägare använder i skogen. Och det var ju dels för att jag ville fotografera på ett nytt sätt och utmana mig själv. Men det är ju också för att jag tyckte att det är så himla kul med nya prylar. Alltså det ska jag inte sticka under stol med. Det är svinkul med nya prylar. Och jag tänker om man har en pryl som gör det kul att jobba, då kommer man jobba bättre. Så det finns inget fult i det liksom. Och sen anledningen till att jag jobbade digitalt också. Det är väldigt många, framförallt fotografer, som brukar haka upp sig på det här med analoga och digitala. Vilken är helt absurd diskussion för mig. Ibland jobbar jag analogt, här jobbar jag digitalt. Det är självklart olika förhållningssätt, men det finns ingen hierarki i det för mig. Utan det är bara olika saker och olika saker passar för olika projekt. Liksom. Men under den här perioden så, när jag var här i Gamleby, liksom, jag var här i januari, det var svinkallt, det var inga människor på stan. Kamerorna funkade inte utomhus. Min bil gick sönder. Allt var ganska pissigt. Och jag var också i en
av och på relation med en person som påverkade mig väldigt mycket just då. Och eftersom jag jobbar liksom självbiografiskt så hade jag liksom inget annat val än att ta med den relationen i det här arbetet heller. Och det var liksom väldigt, väldigt svårt att ta kontakt med människor just under den här perioden. Men ett sätt jag gjorde var för att fotografera människor var att jag satte upp den här jägarkameran utanför den lokala matbutiken och fotograferade människor som gick förbi. Och en jägarkamera kan man väl säga, det är en kamera som jägare använder i skogen som har en infraröd sensor. Så man brukar ofta sätta den runt ett träd för att fotografera djur. Och den har också en infraröd blixt. Så när blixten slår av så ser man inte det med blotta ögat. Så jag satte upp den här kameran utanför ICA i Gamleby istället och fotograferade människor som gick förbi under flera veckor. Och det blixtades på dygnet runt, men det var ingen som märkte det för att det var en infraröd blixt. Och liksom hela det förhållningssättet liksom på något sätt framhävde väl den distansen jag kände liksom till andra människor under den här delen av pandemin också på väldigt olika sätt. Och sen när jag väl hade varit här i en månad så kom jag hem och började arbeta med materialet. Och tanken var liksom inte att det skulle bli en bok från början, utan tanken var att det skulle bli en utställning i Västervik. Men så tänkte jag, det är inte så himla många som kommer komma till en utställning i Västervik. Det kanske är kul om jag gör någon liten utställningskatalog till den. Så kanske folk kan ta med sig den och jag kanske kan ge den till folk också. Så att det inte blir så himla bara en utställning som kanske 30 pers kommer på. Och sen... Nu är jag tillbaka. Det hände något med Instagram. Nu är jag tillbaka. Men sen när jag kom hem så började jag jobba med den här utställningen jag skulle göra. Och började jobba med den här katalogen jag tänkte göra till. Och jag började printa ut liksom bilder på min skrivare hemma. Som var ganska dålig. Så jag började klippa och klistra och färga det med olika tuschpennor. För att jag tyckte att det såg så illa ut. Då blev det liksom lite bättre. Och den här publikationen som bara skulle vara en liten katalog växte ganska snabbt liksom, och snart insåg jag att det här kommer bli en bok. Men det var så himla bråttom för jag ville ha klart den till utställningen. Så jag hade liksom 2 månader på mig att sätta ihop den och printa den. Och det var fruktansvärt stressigt, men det var också ganska skönt. För det var liksom som att det inte fanns någon tid att tveka på om någonting var bra eller dåligt, utan det var bara att köra liksom. Jag hade de här sidorna som jag behövde fylla. Jag hade utställningen som behövde göras det datumet. Och då fick man bara få det att funka liksom. Och så ville jag också liksom... Jag tyckte också att det var kul att göra någonting som... Dels hade jag så ont om tid. Jag hann inte göra någonting som var helt perfekt. Men jag tyckte också att det var lite skönt att göra någonting operfekt eller någonting som var lite mer okonventionellt kanske. För det är ganska störigt ibland med att vara fotograf. Typ. Att man blir så himla, det är inte bara jag, det är liksom alla fotografer är så himla exakta med sina bilder. Att man alltid sitter och redigerar bilder i dagar liksom, innan man är nöjd. Men här var det bara att köra och här var det bara att börja layouta. Liksom, för det fanns ingen tid. Och sen, oturligt nog, så blev utställningen inställd för att det var corona, såklart. Men då stod jag här med en bok. Och det var ju ganska tur att jag hade gjort det. Och det var också ganska skönt att jag hade fått klart den så snabbt. För hade jag dragit ut på tiden ännu mer med den här så hade det nog blivit en annan, mindre energirik bok, tror jag. Men det var också ett sätt att arbeta på en plats där allting går emot den. Där det inte finns nästan några människor. Och ändå jobba med de förutsättningar man har. För det finns alltid sätt
att arbeta på. Det finns alltid någonting du kan fotografera eller göra utav den platsen du är på. Så det ska ni komma ihåg. Och nu ska vi se hur jag lägger till med tiden här. Ja, jag ska vara lite snabb med min sista bok. Fåglarna heter den. Så efter jag hade gjort både Smoke och Red så började folk mer och mer få upp ögonen för mitt arbete. Och en förläggare som hörde av sig då var Edition Bessard i Paris som frågade om vi skulle göra en risografpublikation ihop. Och det blev så småningom den här boken. Och egentligen så hade jag inte riktigt tid att göra någonting just då. För han hörde av sig och ville ha någonting ganska snabbt. Och jag var mitt uppe i en flytt och höll på med en massa andra saker, med en massa andra projekt. Så egentligen hade jag inte riktigt tid. Men eftersom jag har svårt att tacka nej till någon möjlighet när någon vill göra någonting och jag känner att jag kan utveckla mitt arbete så sa jag ändå ja. Men då var det också ganska oklart vad jag skulle göra för någonting till den här publikationen. För jag hade ingen möjlighet att liksom arbeta med ett helt nytt projekt. Det fanns inte den tiden eller den budgeten överhuvudtaget. Så jag bestämde mig att göra någonting utifrån mitt arkiv. Och mitt arkiv är ganska stort för att jag har liksom jobbat, eller jag har liksom fotograferat mitt liv sedan jag var tonåring, vilket är 20 år. Och det mesta i det arkivet har aldrig använts förut. Så jag gick tillbaka i mitt arkiv och hittade en period, eller började jobba med en period jag har faktiskt gått och tänkt på ganska mycket. Som var 5-7-8 år sedan. Det var en period där jag dels hade... Ja, dels reste jag väldigt, väldigt mycket. Men också i den perioden så hade jag också ganska mycket sömnproblem. Och det hade att göra också med att jag reste väldigt mycket. Att man alltid vaknar upp i olika länder och att man inte vet vad klockan är, man vet inte vart man är. Så liksom det här ramverket jag skapade för den här boken då var just den här känslan. Eller liksom den här känslan jag gick och bar i mig under den här perioden. Tidigare har jag liksom jobbat med olika platser. Med Smoke jobbade jag ju på Island, framförallt i Reykjavik. Och med Red jobbade jag i Gamleby. Så då hade jag liksom den naturliga avgränsningen. Men här hade jag ingen naturlig avgränsning. Så då var jag tvungen att jobba med ett annat narrativ, som det kallas. Och det blev den här känslan av... Den här känslan man har ibland när man vaknar upp på natten när man inte riktigt vet om man drömmer eller om man är vaken. Liksom. För det var också en känsla jag hade med mig jättemycket. Så det blev ramverket för den här boken kan man säga. Och jag insåg också att under den här perioden hade jag också fotograferat mig själv när jag sover bland annat på natten. Och insåg att jag på något sätt undermedvetet hade liksom arbetat med den här sömnproblematiken. Sen tänker jag också liksom generellt med mina böcker så tänker jag också typ att alla mina arbeten ska ha någon form av ny dimension i sig. Det ska inte bara vara samma bok som jag gör om och om igen. För det är väldigt många fotografer som jobbar så. Och det är inget fel med det om man vill det, men jag känner att jag vill, varje bok jag gör ska jag också lära mig någonting av. Och i den här boken så tog jag ett förhållningssätt från Red lite, att jag gjorde collage av alla fotografier. Jag gjorde också alla fotografier i mörkrummet från scratch. Det var ju dels för att jag tycker att det blir bättre om jag gör mörkrummet, men... Det var också ett sätt att spendera mycket tid med bara i fotografi, vilket gjorde att jag också lärde mig känna alla bilder. Vilket alltid är väldigt viktigt, att man lär känna sina foton när man gör ett projekt. Sen använde jag också sprayfärg, tusch och collage för att liksom framhäva den här känslan mellan vakenhet och dröm på något sätt. Och så var den tryckt i den här risograftekniken helt enkelt, som är en ganska grov, ganska icke-exakt teknik.
Men det var ganska kul ramverk att jobba med, för då hade man sina begränsningar på något sätt. Och fördelen med att ha en förläggare också var ju också att han ordnade releaser på Paris Photo, att det blev en helt annan press kring det än vad det är när man släpper liksom fotoböcker själv. Det kan alltid vara lite svårt att få ut dem när man gör dem själv. Så det var väldigt kul också. Jag har mycket mer att säga, men jag tror att vi får tyvärr börja avrunda och kanske öppna upp för några frågor, om det eventuellt är någonting sånt. Jag har Simon här mitt emot mig. Hur går det, Simon? Sådär, nu hoppas jag att jag hörs också, va? Ja. Ni får hemskt gärna ställa eventuella frågor här i kommentarerna. Så ska jag ställa dem till Theo. Annars så kommer vi snart att avrunda när vi har gått igenom mitt frågebatteri. Så. Ja, men jag tänker, Theo, jag passar på att ställa ett par frågor och så får vi se om det är någon som kommer på något. Är det okej, eller? Ja, absolut. Det här är ju en fotoutbildning och vi utbildar unga människor. Mm. Finns det något särskilt som du önskar att du hade känt till, eller något sånt där tips och råd som du önskar att du hade fått när du var, låt säga, 20 år gammal och precis fräsch på fotografi, eller när du var liksom ny? Har du något tips till nästa? Men jag har många tips, men det är väl liksom... Topp två. Det finns inget rätt och fel. Försök inte låtsas. Då blir det ofta inte bra. Och... Okej, topp tre. Verkligheten spelar ingen roll. Utan det är vad du känner som är det viktiga. Verkligheten spelar ingen roll. Mm-hmm. Ja, men det är ett fint citat. Nu börjar jag få en massa frågor här. Den ena är från Staffan Flodin som undrar om du har någon bok på gång nu då? Ja, jag har några böcker i pipelinen. Bland annat ett projekt jag jobbat på sedan 2018. Som inte är riktigt nära än att bli färdigt. Men så har jag också en residensvistelse jag gjorde i England i höstas. Och där håller jag på och jobbar på ett material som jag fotograferade där tillsammans med en brittisk förläggare. Det kretsar mycket kring våld, kan jag säga. Tack. En annan fråga jag har fått från ES22MBS. Hoppas jag uttalar ditt namn rätt. Vilken är din favoritbok? Som du har producerat. Som jag har producerat? Jajamän. Jaha. Och varför lägger jag till? Jag gillar både Smoke och Red framförallt. För båda de var väldigt viktiga för mig. Jag tror att Smoke har nog varit viktigast för mig rent personligen att göra. Däremot är jag mer kanske nöjd över hur Red blev. För att den blev så... punkig. Och det gillar jag också. Men alla böcker har varit viktiga. Liksom. Alla böcker har liksom haft sin roll i utvecklingen av mitt arbete också. Tänker jag. Sam Bauman 5 undrar om du har några tips på hur man gör när man vill publicera en bok. Alltså, kontaktar man förläggare eller hur gör man? Ja, det är svårt. Jag tror kontakta förläggare är alltid bra. Åka på fotofestivaler, försöka nätverka. Gör en dummy av din bok och ge den till folk du vill jobba med. Det kommer kosta dig lite pengar att trycka upp en dummy liksom. Men det är jättebra reklam för dig liksom. Och försök göra en bra dummy liksom, försök lägga tid på den liksom. För det är det som kommer att vara din portfolio. Liksom.
Så, men det är svårt. Jag skickade inte tävlingar liksom. För mig har också Instagram varit väldigt bra. Men det kom liksom efter jag hade liksom börjat göra böcker. Att jag fick en mer presence där. Så det är svårt. Men jag tror att man bara får åka ut och vara ute i, försöka vara ute i fotovärlden så mycket det går. Det finns ju flera fotofestivaler. Det är en bra start. Ja, typ det. Och en annan fråga som kommer från det här ES-gänget misstänker jag var om du har någon favoritbild av dina egna Ja, också. mina egna bilder. Ja, det är bara om dig idag. Favoritbild, alltså då är det nog Smoke. Jag gillar den här kyssen. Den tycker jag är fin. Det är som deras läppar är som två fiskmunnar som växer in i varandra. Det är ganska gulligt. Den jag gillar. Doris Alex Pota frågar, har du några tips på hur man väljer bilder? Alltså, när man har en massa bilder så är det svårt att ha ihjäl sina favoriter. Kill your darling, så gör du. Bolla med andra. Det är jättesvårt. Det är jättesvårt. Det är fortfarande svårt för mig. Bolla med andra som du litar på. Ta kontakt med fotografer du tycker om. Jag har många som kontaktar mig som vill visa bilder. Jag hjälper dem gärna, liksom. Jag tror att många med mig tycker det bara är kul att kolla på unga fotografers arbeten. Så bolla med andra och försök inte vara så fäst vid vissa bilder. För att många måste man ta bort. Så är det tyvärr. Har du någon sån där fotograf som du ser upp till och kanske får hjälp av? Nej men jag har ju, som jag sa när jag jobbade med Smoke så assisterade jag Anders Petersen. Han har varit en jätteviktig fotograf för mig. J.H. Engström har också en väldigt, väldigt viktig fotograf. Så det är liksom, jag jobbar ju i samma tradition som de gör, som är självbiografisk fotodokumentarism. Liksom. Och då är det bra, visst jag hade kunnat visa mina foton för en reklamfotograf, men han eller hen hade inte förstått vad jag hade hållit på med. Liksom. Alltså det gäller att välja vem man visar sina bilder för. Alltså välj någon som du, vars grejer du tycker om. Liksom. Det är väl det viktigaste. Tycker du att svartvitt och få färger är mer intressant än full färg, så att säga? Det här Nej. är från Fru Finemang som funderar på att göra en bok Aha. i färg. Har du några åsikter kring vad som är mest intressant? Färg. Färger, det är rakt upp och ner, färg. Gör inte böcker i svartvitt. Det är också en fälla. Alla tror att du är en svartvitt fotograf när man bara har gjort en bok i svartvitt. Så det krävs någonting extra för att det ska vara en svartvitt bok, tror jag. Så gör i färg. Eller blanda både svartvitt och färg. Blanda, bra svar. Okej, sista frågan om dig och ditt konstnärskap är den inte alltför lätta. Hur blev foto ditt medium i livet? Jag har liksom alltid, sen jag var väldigt ung, har jag alltid skrivit dagbok och sådär liksom. Men dagbok är att skriva, det tar ganska lång tid liksom. Och foto är mycket snabbare. Och så var det också typ när jag var tonåring så hade jag liksom, jag var ganska ensam som barn. Men sen när jag var tonåring så började jag få ett gäng kompisar, första gången ett gäng nära kompisar. Och då insåg jag att shit, nu lever jag ett liv där jag är så himla tacksam för det här gänget jag har. Jag vill fotografera det här och komma ihåg det. Så det var liksom det, min startpunkt liksom. Och egentligen gör jag ju samma sak fortfarande, fast jag har gått 20 år liksom, att jag fortfarande fotograferar människor jag träffar och människor jag tycker om. Och mina vänner och min familj. Så på ett sätt så har ingenting förändrats liksom. Men också, jag är ganska rastlös och det passar mig bra att fota liksom. För då får man utlopp för den skiten liksom.
Jag hittade ett par till frågor som, okay, som jag Shoot. Tänker vi kan svara på. Jag visste väl att det skulle bli mycket frågor. En av dem är, vad tycker du är de största fördelarna med att jobba som fotograf just i Sverige? Stipendier. Man kan få stipendier. Vad är det för stipendier du pratar om? Med stipendier, vi har ett väldigt bra stipendiesystem i Skandinavien. Framförallt i Sverige. Som fotoförfattare, om man gör böcker, kan man söka från författarfonden. Man kan söka från konstnärsnämnden. Det finns ett gäng privata fonder man kan söka från. Som gör att man kan aldrig kunna leva på det helt. Det är svårt. Men det underlättar väldigt mycket. För det kommer frigöra tid. Sen har vi också, just i Sverige är ett ganska unikum. För vi har liksom Christer Strömholm, Anders Petersen och Gio Engström. Som är så tre väldigt starka personligt fotodokumentarist. Vi har ett gäng andra jätteduktiga fotografer också. Men vi har en tradition i Sverige som är väldigt unik. Och det är jag väldigt glad att jag är en del av. För det finns inte i Norge, det finns inte i Finland, det finns inte i Danmark på samma sätt. Utan det är just Sverige som har den fototraditionen. Så det är toppen. Du driver ett galleri också, stämmer det? Det stämmer. Studio Tabak i Hökarängen. Jag har fått frågan, hur väljer ni ut fotografer till ert galleri? Tar ni till exempel emot ansökningar och sånt? Nej, det gör vi inte. För det här är någonting som kallas nepotism. Att jag väljer människor som jag känner. Nej, men ärligt talat, just nu så har vi väldigt ont om tid, både jag och Angelica som driver det. Så just nu har vi planerat några projekt med folk vi känner som vi vill göra. Sen framöver kanske vi kommer öppna upp för ansökningar. Och kanske ha någon open call har vi eventuellt pratat om. Men just nu tar vi tyvärr inte emot ansökningar. För det finns inte tid, helt enkelt. Toppen. Det var sista frågan till dig. Innan vi tackar av dig vill jag bara säga att det har ställts ett par frågor som är riktade mer till mig om skolan, så jag svarar på dem nu om 10 sekunder. Ja, ska bara säga, vi byta plats nu? Eller? Det gör vi. Jag vill bara säga tack så jättemycket Theo för ett superbra samtal och nu har ni chansen att tacka honom med olika emojis. medan jag kommer och sätter mig framför. Tack allihopa. Kul att ni kollar. Tack. Så på med emojisarna. Så, hej. Hur stänger man öronen? Jag fick hålla in den där knappen en stund. Bara. Jag har fått ett par frågor här av er som handlar om skolan. Och den ena är, hur gör man för att komma in hit på skolan? Alltså hur gör man för att bli antagen helt enkelt? Och det funkar helt enkelt på det sättet att ni går in på skolans hemsida. På kurser där så har vi fotografiska processer och sen har vi gestaltande fotografi. Skapar man, om man inte har det, ett konto i Skolsoft och där gör man en ansökan. Och den ansökan ska helt enkelt bara vara en pdf bestående av 10 stycken arbetsprover och ett personligt brev. Vad som är ett arbetsprov kan ni faktiskt välja lite själv. Så att det kan vara 10 stycken olika fotografier, men det skulle också kunna vara 10 bildserier ifall man ville det. Så att ni kan skicka mer än 10 bilder helt enkelt. Men det räcker gott och väl med 10 bilder. Vi tycker ju, kan jag skicka med som ett tips från coachen bara, att vi tycker att det är spännande att se vad som just ni är fascinerade av och vad som ni vill lära er mer av och vad som är specifikt liksom ert intresse inom fotografi. Så att känn inte att ni måste visa på bredd och sådana här saker. Utan ni kan skicka in väldigt specifika projekt som ni är intresserade av. Det kan bara vara porträtt eller det är bara liksom stilleben av morötter i badkar eller det är bara liksom innebandybilder och så vidare. Ni kan välja precis själva bara vad det ska vara. Och ni får jättegärna förklara vad ni inte kan. För att vi är ju intresserade av att veta vad ni vill lära er. Va? Och att också kunna definiera vad man inte kan tyder rätt mycket på kunskap. Så att var inte rädda för att förklara vad ni inte kan. Och har ni några som helst frågor kring hur ni ska göra er ansökan eller ni är lite osäkra, då får ni jättegärna ringa till mig. Så svarar jag på frågor och hjälper så gott jag kan.
är ni nyfikna på att komma hit och titta på lokalen och sådär, då får ni jättegärna också boka in det med mig. Vi kommer snart här till våren att ha en dag som kallas för framtidsdagen, som man kan komma och kolla på, vad ska man säga, lite olika grejer på skolan, vad man kan pyssla med i framtiden. Det kommer vara ett öppet hus senare i vår. Men när det gäller just här på fotoskolan så skulle jag vilja tipsa om att ni faktiskt bara direkt kan mejla till mig. Då är min mejladress simon.mlangeni-berg@gamlebyfolkhögskola.se. Det är lättast att bara gå in på hemsidan så hittar ni det. Och då kan ni komma förbi här. Så när jag har tid så kan jag visa runt det lite grann och ni kan se hur vi arbetar också där. Så att det är vad som händer, och vi kommer att, ni kommer kunna söka hela april ut. Så att det är ingen jättestress med arbetsprover och sådär. Och det ni vet då är att ni måste ha 10 bilder. Och de får gärna hänga ihop och vara en sammanhängande serie, men det måste de absolut inte vara. Och sök oavsett. Vissa människor är jätteduktiga på att tänka konstnärligt, andra är jätteduktiga på teknik. Känn inte själv att ni inte är tillräckligt duktiga eller sådär, utan det är bättre att söka och sen så tar man det därifrån. Efter att man har ansökt så blir man kallad på intervju, och efter intervjun så blir man antingen antagen eller så får man en reservplats helt enkelt. Jag kan inte läsa samtidigt som vi pratar, för det är komplicerat. Jag kan se om det är något viktigt här. Men jag kan ju bara berätta lite till då. Att förutom att vi har de här två kurserna så kommer vi också att starta upp en tredje kurs till våren. Och som är att man kan gå ett individuellt mentorskapsprogram. Det är vår enda kurs som inte är CSN-berättigad. Det är de andra. Den här kursen kan man då söka till att gå, så får man helt enkelt bara handledning under en termin med vår lärare och fotografen Hanna Modig. Så det får ni gärna kolla upp också. Det kommer snart upp på hemsidan. Med det sagt så vill jag tacka för att ni har loggat in och lyssnat allihopa. Och sen vill jag tacka Theo en gång till för att han har varit här. Han kommer att vinka lite en sista gång. Och han är ni som ska söka någonstans. Sök till Gamleby, för det är den enda riktigt bra fotoskolan i Sverige. Lyssna på Theo. Ha det bra.